två gånger. Hej YouTube! Välkomna tillbaka till en ny video på min kanal. Det är lördag och det är dags för Hide and Seek. Jag och Johnny Lee, vi har byggt upp Old School Factories från season 2 och season 3 i Creative. Och så har vi, eller så har Johnny Lee byggt om det så att den är Hide and Seek inspirerad. Gillar ni de här videorna? Tumma upp klippet, prenumerera på min kanal och glöm inte att klicka på ringklockan så ni alltid får notiser. Och vill ni stötta mig lite extra så får ni jättegärna använda mig under Support the Creator. Det hjälper mig skitmycket. Nu har vi tagit in 6 eller 15 stycken prenumeranter och vi kommer köra Hide and Seek och det blir skitgott. Så vi rullar igång nu. All right, 40 sekunder, jag kommer komma nu. Nu får ni ha gömt färdigt er eller? Är det någon som inte har gömt sig? Ja, nu kommer jag. Let's go, let's go. Let's go. Hej. Jag gissar på att Bultis dör först. jag hoppas han dör först. Jag hoppas han dör först alltså. Så bara höja ljudet. Vänta. Jag hoppas. Jag tror på en bra stream i alla fall. Okej. Okay. Stora frågan är, har du tillåtit dem stå i gräset? Jag är inte utanför vita staketet. Okej. Okay. Okej. Okay. Men jag blir besviken om ingen använder gömställe. Ja, vad det för vet du? Gra. Kolla bara rakt ner alltså. Nej. Vad kör ni? Hide and seek. Du. Har du ikon? Nej, det märker du in game. Det är någon som slay unicorn, du får muta din mic. Okej. Okay. Slay unicorn får muta sin mic. Att ingen är död. Ja, den är sjuk, men det är för att jag springer ute dock. Jag tänker att jag går igenom utomhus först. Alla vill göra med sin inomhus för det där är... Ger du nej till mer än stretched? Alltså jag körde stretched idag. Och jag spelade som en gud. Garva. Jag tror jag kommer dö först. Jag har verkligen sent gömställe. Ingen satt i buskarna ute alltså. Tråkiga ni. Jag trodde att han den där Bulti skulle sätta sig ute. All right, nu kommer jag hit er 100%. YouTube, kommentera då vad vi ska bygga nästa gång. Vi kommer spela in Hide and Seek Battle Bus snart. Det är planerat. Men vad ska vi bygga? Prison och Risky Reels. Gurkan dog först. Jag dog inte först. Slay Unicorn, sorry. Du såg mig. Ofta ni var ju samma. De stod jämt över andra sköningarna. All right. Det är inget bra gömställe. Det där hade varit ett sjukt gömställe. Det hade varit ett bra gömställe. Slipp mig. Okej. Två har vi tagit. Vi ska hitta några till. Hur blir man utlottad? Men det märker du nästa gång när vi kör. Fan att jag inte hittade bult. Banan jävel! Hundra! Undrar vem som kommer ha... Där har det buggat. Det måste vi fixa. Ah, fälle! Har det gött? När du hittar mig så kommer jag... Det var ändå ett nice ställe alltså. Bananen, han var sämst på att gömma sig. Hundar, sämst. Undrar vad fan alla har gömt sig. En. Det tar för lång tid, annars du vet jag är skitdålig på att hitta folk. Ja, hörde du min tuta eller? Nej. Det är tråkigt att man dog först. Eller hur? Men det är det som händer, man får ju, alltså, dör man så dör man ju. Vem är det som spelar upp trumpetdansen hela tiden? Slay Unicorn. Kan du muta han, Bultis? Vänta lite nu, menar ni att alla ni sitter inne i mittenhuset? Missar mig. Oh my god. Inte chans att jag missar dig.
Jo, alltså jag hade sämsta gömstället också. Käften sa jag för helvete, du har inte alls sämsta gömstället. Ja, det här var sämsta, är det ställt på oss eller? Nej, en liten kompis. Vad fan? Ja, det där, alltså Emma, du borde ju spela och skjuta huvuden, inte gömma dig, det var du sämst Kevin? På. Kevin? Jag måste dra nu. Hur ser det ut nu? Mm. Det är ja, det som är mest old school. Vänta, jag ska byta min nya skärm. Känner du igen dig? Nej, det var länge sedan det. Kan man ens hoppa upp här? Kan man ens hoppa upp där? Nej. Jag tror det. Ja, det går. Jag vet inte vad det är. Da. Har ni sett någon streamen och YouTube som jag missat, eller? Jag hittat 7. 8 till ska finnas, alltså. Nej. Jag är en av dem. På riktigt? Har ni sett någon? Jag har inte sett någon. Jag vill ju fuska på stället som vanligt. Här uppe sitter hon. Det här är typ det dummaste stället. Den som... Vart är fuskställen? Här uppe. Sitter någon här så är ni dumma. Ställ på oss. Det är så här uppenbart ställe att någon sätter sig längst upp. Ja, I'm on the top. Åh, nu börjar jag tappa humöret. 7 personer till. Hur ska jag hitta er 7 personer? Snart får ni ge mig ledtrådar. Fan vad kul! YouTube och Twitch. Sen så ska vi spela in, eller vi ska göra om denna banan till en deathmatch-bana med. Så att vi kommer, jag kommer länka deathmatch-banan under beskrivningen sen med. Så ni hittar Hide and Seek, Factories och deathmatch. För det kan bli dunder alltså. Kan vi inte göra deathmatch till en egen video? Är han till vänster? Jo, det kan vi med. För man kan göra om Dusty också, så kör man en deathmatch på båda och gör det till en video. Ja, det är sant, det är sant. Nej, men jag tror att det är någon här som fuskar. Vilka är det som lever? Johnny Lid, Bultis, Emma, Dar... Harren lever inte. Blir inte du bra på att leta? Nej, jag är aldrig bra på att leta. Jag är sämst. Du får köra mer sånt här. Det här kör jag jämnt, alltså jämnt ska jag inte säga, men ofta. Okej. Så, 6 personer. Här inne sitter ju någon 100% alltså. Nej, det var ingen som satt där. Helvete. Okej. Svara på detta. Sitter någon utomhus? Ja. Allvarligt talat? Sitter du utomhus? Jag tror jag vet var jag ska sitta. Nej, gör du. Jag lovar att han har parkour upp i något träd eller något. Har du parkourat upp i något träd? Nej, det kan du inte ha gjort. Alltså det som var läskigast med att sitta där uppe var att man hörde dig så jävla länge innan du väl kom. Eller hur? Har vi någon mod inne? Men det finns nog. Okej. Okay. Men jag tänkte bara hoppas att han inte ser mig. All right, du har ju sprungit förbi ett ställe. Vilket har jag sprungit förbi? Det säger jag inte. Det är ett ställe du inte har varit på. Där jag här... sitter. Nej. Här har jag varit, där har jag varit. Vad fan, nu har jag inte varit streamen. Streamen! Nu får du hjälpa mig, jag behöver hjälp, jag är sämst. Här har jag varit. Fan vad snygg banan blev, Johnny Lid. Den blir riktigt fräsch alltså. Och kolla, Bultis fjäskar in sig ändå, den jävla. Jag har inte gjort ett skit. Du fjäskar in den jävel! Kolla de där däcken om någon gått upp något. En kille som vill dra och käka. Han är någon som joinar, vem är det? Jag vet inte. Nej! Nu får ni göra, ge mig någon ledtråd. Jag är i ett hus. Är du i ett hus? Okej, är det stort hus eller litet hus? Alla är stora så. Okej, är det störst, minst eller mittemellan? Mittemellan störst. Mitt emellan störst. Det är inte minst i alla fall. Jag är utomhus. Är du utomhus? Det hörde jag någon. Japp. Men det är den här snubben som joinat säkert. Eller? Ja, Eddes, lämna! Eddes, kan du säga in-game han att lämna? Jag kan, eller nej, det var inget. Jag kan inte fixa det. Där sitter någon. Kevinsky, lämna! Jag säger till er. Nej, så, hur fan kom du upp dit?
parkour. Ah, Johnny Lead! Jag skulle byggt lådan lite högre. Lite högre hade varit nice faktiskt. All right, okej. Okay. Så hur många är det som lever nu? Hur många lever? Jag. Maximum, jag. Emma, Darre och vem mer? Bultan. Jag fattar på för att jag kunde missa mig där. Och Bultan med! Alla som är döda går E. Är det sjuka? Stod typ en halv meter ifrån. Jag är i köket just nu, jag kommer strax. Så någon Kevin? Nej. Här inne kan du inte vara någon. Här tog jag ju två pers. Det känns som att de borde vara här alltså. Okej. Aha! Ey! Emma King! Vad fan var det där för gömställe? Fan! Okej, okay, så vi har Darre, Maximum och Bultis kvar. Kan ni ge mig någon ledtråd eller? Jag är utomhus. Nej, det kan inte vara utomhus alls! Sluta! Okej, på vilken sida då? Oj, det är svårt att förklara. Ja, men East, North, West, South. Jo, men det blir tvärtom till det hållet man står åt. Jag kollar nu mot South West. Okej. Okay. Kolla nu så hittar jag det nu. Bultis lever, den är sjuk. Kan aldrig komma så här långt. Nej, är det? Jag står rakt fram nu och kollar rakt fram. Är det så alltså? Ja. Darre står någonstans åt helvete, långt ute i det här. Vad fan är det här för någonting? Okej, YouTube, streamen. Har ni sett någon av dem som jag missat allvarligt talat nu? Har ni sett dem? Det tror jag inte ni har alltså. Okej, står du i en buske där? Nej, jag är i ett hus. Eller, ja. Men du var, ja, men du var ju utomhus, sa du? Nej, jag är utomhus. Jaha, Maximum utomhus. Okej, var är du då? En ledtråd. Typ... jag vågar inte gå upp. Nej, det är klart du inte. Jag står bakom en sak. Ja, men det var jävligt bra bra ledtråd alltså. Står bakom någonting. Nice. Skitbra ledtråd. Ja, men all right. Stå bakom. Och det är sån här spisak för utmiss snabbare. Ja, men den håller inte så länge. Nämen. Okej, Bultis, ledtråd. Ja. I ett hus. Åh, men det vet jag ju, det vet jag. Och Darre då? Eller jag tror. I ett hus. Ja, men! Asså, alltså, vad jävla ledtråden i mig. Vilket hus? Jag har det någon! Va? Ofta du står här inne någonstans. Det är sjuke! Ofta du står här inne någonstans. Det är sjuke! Jag hör mig själv prata. Va? Skojar ni? Vadå herregud? Det är ett ställe i det där huset jag har glömt. Hur fan har gjort det? Där satt ju du. Här är det precis. Ett enda gömställe som du har glömt. Hur är det möjligt? Alltså. Är det sjukt? Ja. Men va? Och där sitter Bultis bara, vet. Nej, men det är ju inte sant! Jag hörde ju dig! Är det så? Var det dig jag hörde, Bultis? Tänk om vi sitter utanför. Nej, men du sa ju i ett hus. Nej, men jag hörde ju er! Jag låter en hemlig dörr bakom en annan vägg. Chatten skrattar nu så jag borde ha missat någon, men... Det finns ett gömställe. Jag såg han. Va? Hur såg ni han? Är ni sjuka? Okej, vänta då. Han gick typ...
Ah, okej, vi har inte hittat med en alltså. Ah, Darre! All right, så vi har Maximum, Maximus och vi har Bultis kvar alltså. Ska jag bara, det är två gömställen du missade, nu har du ett kvar. Nej, det kan inte finnas ett gömställe. Bultis, var jag nära dig? Ja. Vad är det? Menar du allvar att du sitter i huset? Alla ni som är döda stannar. Nej! Satt du här i huset på riktigt? Det är sjuk. Ja, men kolla på den annat. Nej, ja, du ska inte få vinna. Nej, det kan du ju fet glömma att du får vinna. Okej, men det är jag som springer runt. Jag kollar efter sista. Men det är ju två kvar. Nej, är det två? Bultis och en annan, ja. Bultis, du kan inte sitta här inne. Det är helt omöjligt. Oj, men... Nej. Nej, okej, tydligen gör jag inte då. Han kanske säkert längst upp på de där. Nej, han sitter där inne. Då har han fuskat. Har ni sett Bultis? Kevin, jag sitter på min egen mappa, okej. Okay. Kolla upp taken. Han sitter där min uppe. Min egen sitter jag på. Ja, eller hur du har gått in där och sitter och gömmer dig. Nej. Ja, men alltså, nej. Bultis, du kan inte sitta i det här huset. Det är fan omöjligt. Det här huset, streamen. YouTube, han kan ju inte sitta i det här huset. Jag har ju fan tittat överallt. Nej. Vadå nej? Kolla här, här bakom har jag tittat. Här har jag tittat och där uppe. Satt ni jämte varandra? Nej, det kan ni inte ha gjort. Nej. Här är han inte. Här dödade jag henne. Ja, men kan du kolla på någon annat ställe eller? Nej, här är ingen. Nej, omöjligt. Ja, men Kevin, jag hittar den sista, det här är pinsamt. Visst är Bultis det där stället innan? Jag vill hitta Bultis. Bultis, du får ge mig ledtråd. Nej. Är du i det här huset? Bara för att han fokusar mig nu så... Är du... Nej, lyssna nu. Nej! Satt du där? Åh fan, Maximus, du vann, men jag ska hitta dig ändå. Alltså, vad sjukt. Att du fick subs, att du fick sub idag och du fick spela hide and seek, eller? Vad, ge mig ledtråd då, Maximus. Ledtråd. Utomhus. Nej! Sitter du utomhus? Allvarligt talat. Jag tycker det är pinsamt att du har missat honom. Är det så? Jag ger det blå och utomhus. Blå. Ni som är döda, stanna borta vid... Den här har jag ju kollat. Musiken. Tänk så ska... Jo, man kan ju gå upp på den där ju. Säkert kan man väl. Fan, Bultis, att jag inte tittar. Alltså, man blir mindfucked av att spela så här. Det är kallt. Det är kallt där borta. Ja, det är jättekallt. YouTube, det är kallt! Och det är fisk. Ja, men nu får vi så. Da, nej, men stod du där? Nej, jag vet. Yeah. Här har jag kollat. Lite varmare. Finns inte en chans att du sitter här, för här har jag kollat, ser du? Här har jag kollat, ser du? Har du kollat? Du är sämst på leta. Nej, men nu slutar du. Här har jag med kollat. Okej, jag kan säga att du har varit över. Det är kallt där borta också. Vadå, du har varit över mig? Alltså, du har varit på ett hus över mig. Det är sjukt. Lite varmt. Nej! Äh, vad fan! YouTube! Kommentera! Maximus är kung! Han satt här, helvete! Kommentera, Maximus är kung. Gillar ni mina hide and seek videos och vill att jag ska göra fler? Gilla videon, kommentera vad vi ska bygga. Och vill ni så använd jättegärna mig under Support the Creator. Och som sagt, kommentera Maximus är kung. Fan vad roligt. Jag tror att koden till denna banan, alltså mappkoden, kommer komma i beskrivningen. Så att vill ni spela denna med era polare så kommer det stå under i beskrivningen.